Tilda Tömkör, Rocco Richie, 2,5 år efter Chairman, La Silla, undan Madonna. Löshoppade för första gången igår. Jättefint, så det kommer snart film på det också. Andra gången han blir tömkörd. Så vi tycker att han är jätteduktig. Och lyssnar bra på kommandon. Ingen dressyrgång, men han ska ju bli hopphäst.